I den nya telefonkatalogen som kommer ut i dagarna är restaurang Rosenlundska källan inte med. Inte var de med i den gamla heller, och i katalogen dessförinnan stod det fel adress. Något restaurangen förlorat mycket på. Ja, nu är vi riktigt förbannade här nere. Nu har vi pratat med dem så många gånger och det hände ingenting. Utan det är samma visa varje år. Och vi har ju ett företag och vi är ju inte med någonstans. Så folk når ju inte oss. Det är vårt levebröd. När restaurangen ringde Telia igår för att reda ut saken fick man ett minst sagt häpnadsväckande svar. Att det här telefonnumret är makulerat. Och sen, ja, men så, hur kan ni skicka telefonräkning till oss? Ja, det är inte vår avdelning. Så Rosenlundska källan tog kontakt med en advokat för att få hjälp i frågan. Men när advokaten ringde Telia fick han samma svar. Att inte den avdelningen, jag kommer till fel avdelning. Det är nämligen så att jag skrev just upp här att räkningen skickas ut från någonting som heter Telia Företag. Och att man betalar räkningen, det är ingen garanti för att man kommer in i katalogen. För att katalogen sköts av någonting som heter Telia Infomedia Reklam AB. Och det är någonting helt annat. Min klient har reklamerat muntligt hos Televerket per telefon. Och då säger de, ja, men det måste man reklamera skriftligen. De hänvisar alltså till att man ska skicka någonting med posten istället. Jag trodde man kunde klara det via Telias telefoner.